gonna be awesome. Yeah, it's gonna be awesome. Ja. Medan vi har så här work in progress. Ja, precis. Alltså det kommer bli perfekt med de där två på varsin sida också. Det känns som att vi skulle behöva kapa den här där den går ner då. Redan. Ja, precis. Så tar jag och käkar lite kanske. Mm. Eller någonting. Så nu när det kom så kan jag... Vet jag som inte fattat att jag är här, så jag är som typ helt spirad. Ja, jag förstår. Jag bara äter frukost, jag behöver egentligen äta mer. Det är en spik som sticker ut här bara. Oj. Lite grann. Så man får akta kanske. Alla vloggar skulle innehålla ett dansnummer. Nu är skogsrave på riktigt här. Det har varit ganska... Det har varit ganska kallt hela veckan. Men nu har det blivit väldigt varmt. I tältet i alla fall. Och jag måste nog springa ner och bada. Hej då sjön. Idag har jag så mycket jag vill göra och jag vet inte hur mycket jag kommer hinna. Vi får se. När jag varit och hämtat mina kängor som jag beställde. Hoppas de passar. Jag känner mig som en rymd, som en astronaut eller vad heter det? Man måste liksom gå in de här kängorna. Nu kommer det i alla fall vara bra väder resten av veckan. Och det är ju bra. Ska vi se hur det går med vårt byggprojekt av den här grävmaskinen som vi ska elda upp imorgon. Nu ska jag fylla på vatten, raka mig och ta upp dopp igen. Är det fredag? Ja, det är fredag redan. Shit. Dag 5. Skönt. Det jobbigaste med såna här kängor är att man måste gå in dem massa. Och så gör det jätteont i fötterna typ medan man går in dem. Egentligen kan man blöta ner dem och typ gå med dem. Men jag vet inte om jag ska den nu. Eller pallar. Står ju där på rad. Lägret växer. Lägret växer. Alltså jag kom på att det inte är någon bra idé att filma sig själv och äta samtidigt. Men lägret växer och maskinen växer som vi ska bränna. Jag tänkte springa till kalhygget. Ta lite fina bilder på Sarek. För i natt så är det riktigt klart. Drönarträff i Gallock. Det var ju faktiskt typ komiskt. Motorträff i Jokkmokk och drönarträff i Gallock. Ska vi inte börna med dem lite? Precis.
Nej, men jag vet inte. Oj. Hardcore. Det börjar se ut som någonting nu. Det kommer bli grymt. Nu ska vi bara få eld på det också. Ska vara med? Där har vi någon som ska vara med i alla fall. Krigaren. Han länder. You can tan your lords. That Scotland's daughters are yours no more. Fel. Omtagning. Okej. Okay. Beowulf mining. Maskiner brinner. Ska vi sparka ihop den? Man skulle ha dränkt in allting. Diesel. Saltimpor. Jag tror att det kommer bli bra. Bara kopplarna på dragkroken och så kör man. Det är storlagligt här. Känna. You put the line from the dog on the back of the car. Because you can't walk with the dog. You can hook them back and drive. That's what you do in summer. No, yeah, we do. But this is how we train the dogs. August, September, October. Until the snow. Oj. Aj, oj. Vänta, jag kan inte. Ja, de slutar aldrig själva. Nu är typ lägret slut och vi håller på att packa ihop. Vi har packat ihop våra tält och sånt där. Och Sally ville ha fascistordning i bilen och jag är helt med på det, men jag har nog lite att jobba på där. Det här är Sallys packning och det här är min packning. Ja, jag tar alltid med mig ganska mycket, men jag har ju en bil att fylla liksom. Jag drömmer lite om att bygga in saker i liksom bakluckan med typ skåp och grejer så att jag vet precis vart allting ska vara någon gång kanske. Den är borta. Lägret är kvar. So far. Ja, nu börjar lägret ta slut. Det har varit fint. Vi kanske lämnar de här gamla rävarna. Får de hålla ställningarna. Har man fått hit dem så kommer de aldrig härifrån säkert. Jag sa precis att har man fått hit det så kommer ni väl aldrig härifrån. Camp Gallock, sponsrat av Hallandsoda. The soda pop of resistance. Nu har massa folk åkt. Det känns lite vemodigt kanske, men det känns också som att vi bara kommer komma tillbaka lite snart igen. Det kommer vi säkert göra. Det var ganska skitig. Ta en bild efter vägen. Ifall det blir någon skit sen att veta städer så har du faktiskt en bild på att vi har det. Ja, precis. Nu är lägret slut och vi är på väg härifrån. Återigen var vi framgångsrika. Vi går till seger. Vi kommer att stoppa er. Inga gruvor ska öppnas här. Så är det bara. Då kör vi igen.